håller Micke på att fighta en storflundra. Jag har hållit på i 20 minuter snart. Nu sticker den igen. Han har varit uppe på 5 meter och stuckit ner på 40 meter igen. Så upp några meter och ner igen. Flundran var upp för andra gången strax under båten och sticker igen. Men förra gången var det 40 meter, nu gick han bara ner på 30. Så bara börja om igen. Nere på 40 igen. Det är inte upp den här. Han kämpar på Micke. Härligt! Grattis Micke! Härligt! Ja, Micke fått en storflundra. Kom i båten till slut. Ja, jag har inte några batteri. Jag filmar. Filma! Då kör vi! Ja då! Woho! Woho! Fy fan vad gött! Nu lägger vi in till drift!